Här är kartan från 1839. Det syns bättre på mobilen, samma som igår när jag filmade, än vad jag hör när jag ser direkt på datorn. Och här ser ni hur norrut ligger. Inte riktigt rakt upp, utan lite snett. Så rakt upp är aningen åt öster. Så otroligt dumt gjort. Så idioter har alltid funnits, även 1800-talet. Hade det varit så enkelt att göra norrut precis rakt upp. Men det är alltså inte, men nästan. Det här är iPad när jag filmar. Här är alltså Vidmo socken 1839. Jag ska zooma ut den så att jag ser. Här är hela kartan. Jättebra som enkel om att mobilen klarar av att visa bättre än vad man ser direkt. Suddig den här bilden annars. Lite suddig i alla fall. Ja, bra mycket suddig man ser ut här. Filmar så här ser man lite skapligt. Och där är pilen mot norr. Då. Hade ju varit så enkelt. Och ha några pris rakt upp så man kan mäta och sånt precis. Så ungefär så här. Nu är ungefär rakt norrut, rakt upp. Fast bilden är så där. Så, ja, ungefär så där. Så lite snett har de gjort. Men det är häftigt att det finns så gamla kartor, 1839. Jag har åkt runt och kollat vägar och sånt. Och mycket av vägarna är ju lika som idag. Och till exempel vid Karby. Jag vet inte om man ser det. Om man tittar så här. Där gick ju vägen ovanför uthusen. Och nu flera gånger nedanför uthusen. Så den vägen som är ovanför uthusen så allmän väg då. Det är privatväg nu. Och där var fyrkorset förut ungefär. 100 meter längre österut än vad det är idag. Men mycket av vägarna är precis lika som samma sträckning som idag. Sen fanns det vägen som inte fanns heller. Någon ensaka, den som går mot Odensala, den fanns inte. Den såg inte klar från 1954. Men första biten från Karby och västerut, första 100 metrarna, 200 meter någonting. Den fanns ju även då. Sen såg den vänster mot Åsby. På den tiden. Och nu fortsatte den rakt fram från 1954 och framåt. Ska se vad jag ser Karl. Ja. Hej då.